Grattis till första priset i Matväg 2015. Hur känns det? Känns bra. Kul att det är en bra produkt för kvinnan. Ja, man ska väl säga överväldigad. Det var väl, jag ska väl ljuga och säga att det var förväntat, men självklart så tog vi trodde ju starkt på våran produkt. Så är det ju bara. Fantastiskt roligt. Berätta vilka ni är och vad ni har gjort. Sören Burman är på produktionen. Säkra råvara och se till att det kommer i flaska. Johan Norman, jag jobbar uteslutande med försäljningen och utvecklingen av företaget. Vad den här produkten Golden Ganyal, den låter ju väldigt exotisk. Den låter ju inte svensk. Är den det? Alltså, produkten är ju helt svensk, så är det bara. Råvaran uteslutande från en region som heter Queens of Lapland som vi har döpt eller skapat. Och kommer då från Västerbotten och Norrbotten. Just ordet ganja, det kommer också från ordet samiska som betyder tår. Så det är tår från ögat, så det här är gyllene tårar. Det är det som låter lite exotiskt i sammanhanget. Precis, och det här är ju också ett tänk som vi har haft från första början. Att våran produkt ska kunna vara gångbar på en exportmarknad. Och våran produkt ingår också i en produktserie som även innehåller blåbär och lingon. Men det som är unikt är alltså att ni kunnat ta tillvara på hjortronen och göra en dryck av det. Ja, precis. Det är ju många som har försökt skapa produkter på hjortron. Ska vi säga, nu har jag inte koll på alla produkter, men många har ju även försökt nå ut på en exportmarknad utan att lyckas. Och vad vi vet så är vi väl den första som har skapat den här typen av produkt. Och just vår produkt är ju ett alkoholfritt alternativ till ett dessertvin. Så att det går ju åt vinhållet, och det är det som är signifikativt för hela vår produktserie Ganyal, som är då ett alkoholfritt alternativ för vin. Och vilka ser ni kommer att dricka det här, och var är det, vi i hemmen eller på restaurangen? Eller? Ja, det är både och. Alltså, vi ser en stor trend i samhället att det alkoholfria efterfrågan det ökar, och det är inte bara Sverige utan det är internationellt, och det är flera olika grupper i samhället som efterfrågar det här. Så att vi ser en stor stark trend helt enkelt. Så var blir ni först stora, i Sverige eller utomlands? Vi lanserar oss på Systembolaget här i mars, och hoppningsvis då tar ju restauranggrossisterna över stafettpinnen redan nu. Nästa vecka finns den för inköp. Vad roligt, vad betyder pengarna i det här sammanhanget? Ja, men det är ju självklart. Jag menar, vi är ju ett företag som sysslar med bärförädling, så att, jag menar, det är ju ständiga investeringar i vår utveckling. Självklart så är det så. Krävs det några speciella maskiner för att klara av det här med hjortronen? All pressning sker under hemlighet och besöksförbud. Alltså, det är någon hemlig liten detalj där? Det är skillnad på olivolja och olivolja. Ja, det är samma här. Men det är väldigt roligt där med hjortron. Jag har faktiskt fått smaka lite, och den var gudomlig, måste jag säga. Så ni har verkligen lyckats. Så ska ni fira mer kväll, eller ska ni hem och sova så ni är pigga imorgon till nästa dag på forumet och Open Space? Det får kvällen återstå och se. Kanske blir en liten Golden Ganyal innan ni går och lägger er. Eller hur? Ja, väldigt mycket grattis och lycka till. Jag hoppas att jag får dricka den snart nära mig. Ja. Tack.